och välkomna till Lucky Islands! Jag kommer dö! Inte jag heller! Vad gör vi då? Vad fick jag? Jag fick slime bond! Jag fick dissolving materials! Jag fick... Akta det där poison där. Ja, det är trevligt. Nej. Jag tycker inte det. Mysigt, I tell you. Den här obsidian, den har jag inte riktigt fattat. Nej. Ska man ha tur och få de här som blir lösa? Som bara lägger sig på marken, är det där som är... Dissolving! Kör! Go man! Go nuts man! Åh fan, jag hann inte göra ett par byxor. Kan jag ta järn med guldpickax? Nej. Attans! Har du tagit mat? Jag tog två här, jag kan ta en till och en till där. Nu vill man inte att det ska komma hål här, så jag öppnar inte de här innan. Ah, just det. Vad står du craftar? Nu ska vi se. Nu öppnar vi! Oh, frosty! Snowman! Jag fick ju eldsvurd. Åh, fy fan vad fint! Jag har ingen svärd alls tyvärr. Jag öppnar den andra och ser vad det är i den. Det var en slimeboll. Men jag har snöbollar, så jag kan skjuta sånt helvete nu. Det är ju för sig apbra. Ja. Vad synd att vi inte hade någon pickaxe. Det är ju digga här. Hur mycket ska du göra en spade då? 3,5? Är det som ett svärd? Det är så här stensvärd typ. Nej, jag tror stensvärd är bättre. Ja, så pass. Det fick du ju! Jäklar vad diamanter vi får nu! Vad är det där? Det där ska vi inte öppna. Fast i och för sig, det där har varit i huset. Det är inte så mycket block här. Nej. Men det finns det diamanter där nere du kan ta i alla fall. Ja. I will. Ja, jag fick en shield bond. Den vet jag inte vart den kommer ifrån. Jag har haft den på mig i alla fall. Du har stein shield bonden, ja. Men den borde ha ploppat upp i någon sån där block. Ja, jag såg inte. Nästan gjort, för den ligger ju inte bara skräpar hur som helst. Nej. Nej, vad tror du? Hur ger mig? Jag började med shield bonden här direkt. För en väg in till mitten. Det tar ju en stund. En väg till fjärran. Fan, jag måste köpa en ny musmatta. Det fnörpar i den här. Så rätt som du åker, då vill inte musen följa med. Då tvärstannar den bara. Det har jag också varit med om. Fast det är typ... Ja, i och för sig, nu är det din musmatta som är fel. Men det är min mus som har gjort så ibland. Jaha, jag är helt säker på att det är musmatta med katterna och vissa klonar på den. Så att den är lite nopprig. Of course. Där du. Och du hade svärd, ja. Jag har svärd. Ja, det är bra. Jag skulle behöva armor. Automatic bow. Ja, ta här. Ta den där för fan. Oh! Nice. Ja. Jag har inga block. Men jag kan... Kanske kommer fram ändå. Där kommer folk. Ja, då skjuter vi. Ja, så... jag har inga pilar. Du, ta lite där. Ska vi se om vi kan pricka den där jäveln. Ah, precis! Oj! Jag tror det var du som fick den. Ska se. Smart number! Det var det! Det var en till som ramlade ner, så nu är det inte så många kvar. Jag var lite rädd för att den inte skulle vara färdig. Eller att det var en slime wand. Ja, för den har jag jämte. Ja. Har du block? Ja, jag har det, men jag... Det är folk till vänster. Ditt höger nu. Nej, de bryr sig inte, tror jag inte. Nej, det är borta på ön. Okej, okay, jag bygger snett hitåt. Ja. Ser ingen. All right, det är hård här också. Jag täpper det igen. Ja. Tar du diasarna här? Ja, det kan jag göra. Ska jag jola ut lite här? Men du har ett... Nej, corrupted. Nu ser jag ingen. Hey, här, kan vi gå in där? Ja. Runt här, för att det är diamanter där. In någonstans här, ja. Ja, runt huset här är det diamanter. Ja, för fan. Nu, jävlar, jag trodde det var vojhård. Här har vi Dias. Ja, precis. Det var dem jag såg. Vad har vi här då? Sen har vi med Dias upp på de här små öarna, tror jag, va? Ja. Nej, men farm igen! Jag kan inte komma upp där. Jag går upp i huset istället. Ja, gör det. Jag har fixat diamanter här, så fixar vi lite klejor till oss. Ja. Oh, bröd. Hallå, fy fan, det där var inte bra. Nu brinner jag här. Ja, här inne finns det vatten i alla fall, för det... Ja, jag kommer in och svalkar mig. Ja. Svalkar din... Så, och jag håller på att dö. Svalg. Hade bara 3 hjärtan kvar där. Åh, jävlar. Nu kommer jag upp här, jag har 13 diamanter på mig, ser du. Åh, jävlar!
Ja, du fattar inte. Vänta, jag måste... Jo, det gör du. Nej, jaha, du tog verktygen som var där. Ja, just det. Vill du ha dem? Ja, jag vill ha en pickaxe i alla fall. Ja, do it. Man kunde... Eller fan. Den andra är ju bättre, så jag kan ta lite tre här så man får block. Precis. Jag börjar ta och... Jag smälter lite järn där. Järna? Hur många har vi kvar? Det var rätt många kvar. Ja. Vad ska jag säga? Jag hade diamant, ja. Vad ska vi ha? Jag behöver chestplate och du behöver braxer. Braxer och dojer har jag inga. Nej, då får du dojer här av mig. Ja, det kan jag ta. I can take it. Jaha! Jag går på taket och kikar lite. Yes! Jag är så... Här är det någon. Jag skjuter den där. Vad är det någon? Ser du någon? Det var här nere, ja. Skjut ut den igen, jag såg den. Jajamän! Automatic bow! Automatic bow! Fast nu har jag inga pilar kvar till min automatic bow! Ho! Corrupted vision, yeah! Oh yeah! Jag har... Och en till automatic bow. Jag har två slimevåndar däremot. Gulp! Kan jag störa någon med dem? Det känns som att vi alltid går upp på de här jävla... Oj. Ja, men det är bra overview. Ja, det är skitbra här uppe. Satte du något på smältning där inne? Ja, just det. Det ligger fyra järn där, men... ja. Inte så mycket du kan göra som du inte redan har. Nej. Men ifall man får tag på ett par till så kan jag göra byxor. Ja. 33 pilar. Ja, men det är lugnt. Det är någon under oss. Ja, det var precis. Han är inne i huset. Om du går upp så slipper du bli mördad. Det tar vi han ihop. Det var du som bröt benen. Ja. Han, nu yes. Crowd. Nej, där borta är han. I think we're ready. Snyggt. Jag eldar genom väggen! Här har vi den jäveln. Och där tänker jag inte gå ut. Där är han. Nej. Och jävlar vad bra grejer han hade! Yes. Ah! Jag skjuter! Jag eldar! Aj, hans katt är på mig! Mördaren! Jag skjuter han! Jag måste äta. Jag har en sån där... Men fan, mörda katten! Tog du väl? Jag har Jag har någon annan här! Fy fan, de kanske är i samma lag. Ja. Oh, shit! Jag måste äta! Jag är så låg! Två som slår på mig! Akta elden! Jag kan inte! Jag mördar! Fy fan vad jag mördar med den jävla sprutti bang bang där! Han dog! Han är i trappen också! Den är i trappen också! Är det? Alltså... Åh! Kattjävel! Ja, det är bra. Mörda av han. Släng ut den! Han är lågt med liv nu! Nej, fan! Ah, kom igen, putta ut den jäveln! Jag har också lågt med liv i och för sig. Ja, jag har bara halva livet kvar. Ja, du sprang iväg här. Ja, för fan! Inte. You will die, jag hinner inte i fattan, jag måste stanna och äta. Ja. Jag har fulla inventoriet med armorbitar också som är bra. Det är bra. Ja, det är diamantgrejer. Svälj dem med svarvet. Ja, ja men det gjorde jag, ser du. Ah, ja, det var du. Jag ska rensa inventoriet här lite snabbt. Ja, för fan. Jag tittar runt om jag ser något rött namn här. Jag ser... Ja, det är två där borta. Som drar de slåss. Nej, nu kastar jag en vanlig pilbåge här. Men jag får väl stå ut med det. Gick du upp? Nej. För jag hörde fotsteg här nämligen. Jag vet vart det där är du. Ja, jag hoppar upp på den lilla ön här. Ja, nu mördade han någon. Ja, det är två här som jag stod och tittade på. Där är du. Vi ska komma. Väl, där är den också. Jag gör pilar kvar. Va? Fint. Och gör det! Nu skjuter de. Vänta nu, vart kom den därifrån? Här borta, den här. Det är han och sen... Ja, den andra är till vänster. På ön till vänster. Ja, det är de som är kvar, ja. Så det är de enda. De får stå där på sin varsin ö då. Den ena har full diamantarm och den andra... Har också det. Not so much, ja.
Fast det har jag med, säger jag nu. Och du har bara skor som fattas. Har du diamantsvärd? Ja! Bra! För jag hade två nämligen. Ja, okej. Det är sånt man får ibland. Nu kommer den där. Men alltså, det är så mycket hål! Missa varenda... Nej, jag missar varenda pil. Där och nu då? Jag en ner. Åtminstone. Ah! What? Oj, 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 du! Jag kan tyvärr inte komma och hjälpa dig där ifall du råkar i bråk. It's cool. Jag ska gå ta lite block här så jag kan börja bygga någonstans. Skulle jävlas med att kasta över lite slime, tänkte jag. Gick det bra då? Ja, för fan. Han känner nog att han blir jävlad med. Jävlas med. Nu hör jag någon som floffar. Det är det var som jag. Floffar. Floff. Underbart. Där är den andra. Men det är skön det där. Om man är någon, liksom, nära någon så är den rätt bra. Men jag gillar inte att den använder upp typ alla ens pilar. Nej, shit vad jag var nära på att skjuta ner den där. Men den hade inte... Där ramlade den ut. Yeah! Var det du? Nej, jag har inte gjort något. Nej, det var den andra som sköt ut den. Jaha, ja, ja. Okej. Då har han pilbåge. Då vet vi det. Mm. Oh, där var det hård. Jag har nästan inga pilar kvar. Den här nej, automatic bow är jag. Inte så här jättestark. Hopp. Ja. Och så tittar de på mig, jävla slimes. Jag hatar dem. Ja, de där borde inte vara till ens egen. Så att de attackerar en själv. Oh, alltså. YOLO! Alltså. Ja. Jag jolade lite där. Jag kommer att jola också. Nu när han är upptagen här så. Det är bra, få ut en jävel. Nu kommer jag. Pow! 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 Haha! Hello! Loser! GG! GG easy! Oh, GG's från Slim Puma och Smart Number. Det där var väl en god vinst? Det var det. Vi tackar så mycket och bockar för alla vinster. Eller, ja, du ser så glad ut, gör du. Jag tänkte, ja. Det är, en liten glädjegest du håller på med här. Jaha, okej. Okay. Ja, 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 det är jättefint där. Kände inte det själv. Jag tappades ju i gladgrytan när jag var liten. Så jag som Obelix. Ja, exakt. Ja. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och glöm inte att prenumerera också ifall ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Bye bye! Hello!